Jag blev så förbannad så jag var riktigt nära att gå ut och fråga han vad fan han höll på med. Ja. Ja, nu har vi hamnat i Sundsvall som ni kanske förstår. Så vi tänkte ta en sväng in till centrum helt enkelt. Och se om vi kan sätta oss där på någon utservering eller något. Götta till lite. Vi ställde oss på en parkering som var här bak på vinst och förlust. Jag tror att det var okej att göra det. Det stod en annan husbil där också. Vad är klockan? Hon är 2:10. Jag kände det faktiskt. Jag blev lite törstig. Ja. Tror du de har utserveringar här i Sundsvall? Tror du inte det? Vad positiv hon är. Hon tror inte det finns utserveringar. Jag behöver en utservering. Där jag kan sitta i lugn och ro med en riktigt kall kotlett. Nej, en kall öl var det jag skulle säga. En öl. Och så kan hon ta ett glas bubbelvatten. Eller en Coca-Cola Zero. Så vi får se om vi hittar lite innerstad här någonstans också. Ja, men om vi går bort dit och så över där. För den gatan var det vi kom på med husbilen. Det såg väldigt mysigt ut. Jag vet inte. Eller är det nere vid vattnet här? Jag ska hjälpa dig. Kycklingfilé med fetaost, lasagne, citronsyrad zucchini, soltorkad tomatkräm. Mexikanska biffar, cheddarkräm, smashed potato, jalapeno och silverlök. Pasta linguine med fetaostsås, rostad broccoli, syrade tomater och rucola. Fiskgryta med saffran, tomat, vitt vin, fänkål, morot, potatis och aioli. Låter också gott. Eller bakad potatis, skagen eller kycklingröra. Ja. Är du sugen på baka potatis? Jag tycker det är gott, ja. Ja. Fiskgryta med saffran, tomat och vin, fänkål. Det är fiskgryta. Fiskgryta. Vad kostar det dagen? 125. Du ska nog ha en fiskgryta tror jag. Ja, då tar jag det också. Men då vill jag ha ett glas vitt vin till. Älskling. Alltså den salladsbordet som var där inne, det var ju nästan mat på det bordet. Ja, man kunde köpa det också bara som lunch. Asså, aha. Ja. Vad var det för något? Jag får en sallad. Det var gott, men jag vet inte. Var det gott? Jag får smaka med. Jag kan inte säga vad det var. Potatis? Är det potatis? Den skiner så mörk. Jag tror att det är mozzarella, men jag är inte säker. Jag tror det. Fan så vad fint det var där inne. Det är jättefint. Ja. Jag såg det. Det är jättefint. Det var ju fiskgryta så jag vet inte exakt hur löst den är. Men jag tänker det var bra lite bröd och doppa. Men det kanske inte är sån gryta. Jo, det är säkert något gräddigt sås. Den ser lite krämig ut. Cremoso. Cremoso. Det är viktigt att det är fint när det är Instagram. Min macka kan få ta bort det här med då. Så. Har du smakat på det? Det känns som att vi borde ha en sked. Fanns det inga sådana? Jag kanske tog fel. Ja. Det är ju en... Vill du så att ni hämtar det? Ja, jag ska annars få i oss den här. Jag sövar på det.
se. Mm. Och mycket smak. Ja, jag skulle precis säga här. Ja, nu har vi varit och käkat en god lunch måste jag säga och tagit en bira. Carola tog ett glas vin. Det var fantastiskt trevligt och en kopp kaffe sen och en kaka också. Så nu går vi sakta hemåt igen till husbilen. Ja, hon funderar liksom. Nu står det förbud här. Ja. Kan man kringgå det på något sätt liksom? Vi tittar på alla bilar där. Ja, det var det han gjorde. Det är en sån där parameter. Vad heter det? Paragrafryttare. Paragrafryttare. Här sitter jag och tuggar på godis. Dodis. Och vet ni vad? Vi var på Sött och Salt och där gick Carola bärsärka där inne och fyllde en hel sån här påse med godis. Inte en del. En halv då? En fjärdedel. Nej, det var mer. Nej, det var det inte. Och så i alla fall har du tryckt i det väldigt mycket. Ja, jag har varit del i det också. Men vad vi reagerade på det var att det var så mycket folk uppe i stan. I centrum. Det var så jädra god stämning. Det var, uteserveringarna var fulla. Det var mängder med folk. Och så helt plötsligt så hamnade vi i en liten, vad ska man säga, mopedparad eller träff. Så det stod fullt med moppar. Och det kunde jag inte låta bli. Så jag var tvungen att gå dit och börja fota lite då. Och så pratade vi med några gubbar där och så. Och det var till och med folk som kände igen oss. Så det var en som kom fram och sa: ja, jag har allt sett dig på paddan, sa han då. Så, och då frågade Carola: varför är det något speciellt eftersom det är så mycket folk? Ja, Dog Sigurd spelar här ikväll, sa han då. Och då blev vi ju jävligt sugna. Så vi funderar faktiskt på att gå upp till torget igen lite senare. Vi är inte helt säkra på när han spelar. Men nu är klockan 10:07 så de trodde mellan 8 och 9. Så vi kanske ska försöka ta oss upp dit till 8-tiden. Ja, det var roligt. Det var jätteroligt. Vilken stämning det var i Sundsvalls centrum kan man säga. Jättefin stad. Jättefin. Massa restauranger med uteserveringar och gemytligt och trevligt på alla sätt tycker jag. Så vi får se vad vi hamnar. Älskling, är du taggad? Jättetaggad. Men jag har något tagg under skon också. Vi ska gå och kolla på Dog Sigurds. Doggan, som vi kallar han. Dog Sigurds. Är det rätt? Ja, det är Dog Sigurds. Jag sa nog fel förut. Vad sa du då? Ja, det vet jag inte. Dog Sigurd kanske. My first time going out with Eva, the new queen of country. The new queen of not country. Well, actually, we're going to do some country together. So, I mean, heck, she's going to have me in the band. She's going to have to play some country music. Dog Sigurds. Ska vi gå och kolla på nu? Och så ska vi ta ett glas vin. Ja, ett glas vin ska vi ta. Ja. Kanske dansa lite. Inte lätt att komma ihåg namn. Dog Sigurds och Eva Eastwood hette hon ju som stod på scenen där igår. Och Dog Sigurds var ingenting som fick mig att börja dansa loss som man säger så. Så jäkla jobbig, tråkig musik. Men Eva Eastwood är det ju rätt bra att dra på. Hon har jag hört förut. Fast hon var inte så rolig igår heller i och för sig. Men vi tog en öl där och sen stod vi där på torget och lyssnade en stund. Mycket folk, trevlig stämning får jag väl säga. Även om inte publiken var speciellt roliga. Nej, de var ju för nyktra, sa du. Ja, jag skulle nog säga att det var så lite grann. Jag försökte få igång dig, men du var tydligen för nykter du var. Ja, det var jag.
Och så kanske för att musiken inte var så rolig. Det var ju liksom den scen. Jag orkar inte, älskling. Du är hopplös. Jag är hopplös. Vad fan? Om tekniken strular så är det inte jag som är hopplös. Eftersom allting går åt helvete idag för dig så är det nog meningen. Jag hoppas att det går bra nu då. Vi hoppas det. Men vi kan inte garantera. Nej, det kan man inte. Jawohl, får du säga. Fan vad grinig han såg ut, den gubben då. Ja. Jag log verkligen och vinkade till han nu. Du ser det inte värt att vara trevlig. Nej. Nej, det är det du alltid har vetat. Och han är landsman också. Ja, men det kan inte han veta. Då beter man sig. Ja, det beter ju inte. Har det varit rena ställplatsen på den här parkeringen i natt? Ja, det har varit ställplats här. Här står fortfarande 3 bilar. Ja, vi åker till Galtström helt enkelt. Det blir väl trevligt. Se om det funkar hela vägen. Det tror jag nog. Vi får väl vara optimistiska. Ja. Men om du kör gamla väg, då kör vi väl bara upp här igen då? Nej, men vi kör E4. Jag kan Okej. inte. Vi körde väl gamla vägen hit. Ja, bara en liten bit va? Ja, det spelar ingen roll. Det är inte så mycket att se. Nu när vi lämnar Sundsvall här så funderar jag lite för att vi har sagt att vi ska åka längre norrut. Men eftersom jag ska besikta bilen om 5 dagar så hinner vi inte åka längre norrut nu, utan nu åker vi sakta tillbaka söderut. Men vi kommer att göra det lite närmare hösten här, kanske mitten på augusti eller någonting sånt där. Förmodligen. Och då blir ju faktiskt Sundsvall ett bra stopp på väg upp till Övik. För här var väldigt trevligt och många härliga restauranger att käka på och så. Så att det kan hända att vi drar upp till Sundsvall, tar en natt här och sen vidare upp till Övik då. Det är ju inte så långt emellan de ställena. Nu har vi hittat ett ställe, en bensinstation. Vad var det för bensinstation? Ja, det ser vi när vi kör ut. Och här är så man kan tömma gråvatten, latrin och så finns det dricksvatten med om man behöver det. Jag tror man tömmer toan i samma. Det låter mysigt. Jag måste säga, jag tycker det är äckligt när man har gråvattentömning och toatömning i samma galler. Nu utnyttjar jag det själv eftersom det var så här. Men det är inte så jävla kul att hoppa ur husbilen. Det står en husbil bakom mig, det är därför jag får kolla. Det är inte så kul att hoppa ner på det gallret där folk har stått och tömt toatank med bajs och grejer i. Vi har ingen bajs i våran toatank. Men det finns ju en del som har det och så står de och tömmer det rätt ner i gråvattnet. Det är ju vidrigt. Fy fan vad äckligt. I Italien är det jättevanligt. Jag hatar det i Italien. En fransman var det. Ska in han då? Ja, men nu har vi tömt toa och gråvatten. Det var ju bra. Men vattnet var ju kopplat. Jaha. Det gick inte att... Det här var... Vad var det för... Premstationen. Den är ju runda bomben. Myre heter det. Myre. Man kör av mot Galtströmmen. Myre Dinner. Ja, precis. Där man svänger av mot Galtström. 13 kilometer till Galtström. Vad heter den här korven? Goding. Goding, ja. Men extra prima goding var det ju. Med 76% fett. Eller vad säger jag? Kött. Fy fan vad vidrigt. 76% fett. Det hade du gillat i och för sig. Vadå jag gillar? Ja, men du gillar sånt där som är lite fettigt och snuskigt. Snuskigt.
Något som är rätt. Vikarbo. Alltså, titta den gamla båten som står där och torkar sönder helt och hållet. Det var ju en fin båt ju. Vad tråkigt. Ser du den där? Den var ju guldfräck. Ja, men jag tror gullig han var. Och söt. Ja, det var så. Det var en parkering där. Det är en bad. Men han var där nu. Och en grillplats. Det kan vara bra för kustvägen. Välkommen till Skavlan. Det här är alltså ett ställe där man kan gå på toaletten och till mangrovevatten då. Och längre upp här kan man köpa rökta räkor och sånt där. Rökt fisk och... Ja, det här är en ställplats, ja. Det är en ställplats detta. Ja, kanske är det. Nej, Och här står massa hus. det finns en dusch. Ja, dusch och WC. Ja. Det var ju chantilt ju. Jaha. 3 svenska bilar. En liten Hymer. Och en, Rör Mercedes en sväng. ja. You don't know what I need. One mistake, till we break. One more night, one more fight. Sleep it off, then we play it safe. We hide away inside our cage. One mistake, till we break. One more night, one more fight. Sleep it off, then we play it safe. We hide away inside our cage. Yeah, yeah. Inside. Can't help the way I'm feeling. Can't help the rhythms. I just don't like the sound. Då ska vi se. Nu är vi nära. Så blinda Sara. Där har du Ofelia. Ja, den båten där. En gammal ångbåt. Den var fin där. Fast den behöver lite handpålägg. Jag skulle tro att det är fullt här, ja. Gratis är gott. Nej, är det? Jo då. Det var det han sa. De ställde sig i böjen där. Men där står det parkering förbjuden. Jag vet inte hur många platser det är här. Tyskar allihopa här. De har ju brett ut sig så jävla mycket. Ser du det här? De har ju brett ut sig som tror att det är en camping. Kan man läsa någonstans hur många platser det är? Det måste finnas någon informationstavla någonstans. Ja, det kan. Förr vet du, då körde man hela vägen ut här. Då stod man överallt här. Det måste ju stå många platser där. Jag vet inte om det är där man kommer in. Vi parkerar här och här var mycket fåglar. Tyskar. Och tyskar. Och några tyskar som breder ut sig utav bara helvete. Och det är dåligt tycker jag. Det står på skylten här 10 parkeringsplatser och nu är det 6 eller 7 bilar. 8 är det väl med våran, eller är det 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 bilar med våran bil som jag har tryckt upp emot skogen här nu då. Men det ska vara 10 platser. Men de har ju tagit 4 metersplatser, flera av de här bilarna som står. Medan den ena här hade väl 5 meter emellan. Och så ställer man stolar och grejer mitt emellan bilarna. Och det är faktiskt ingen camping och det tycker jag man får respektera när man kommer till ett sånt här ställe. Jag kallar dem för sketfolk när man beter sig på det sättet. Respektera skyltar och sånt som finns. Och överdriv inte. Då kanske sådana här platser får finnas kvar. Men håller man på sig där så är risken att man fördärvar för sig själv, känner jag. Karro var ju lite tuff här och gick och pratade med folk och sa till dem. Men jag vet inte om det
hjälper i och för sig. Kanske de får en tankställare. Men står man på en parkering då är det inte 4 meter mellan bilarna som gäller. Och då tar man inte ut grillar och stolar och så vidare. Och bord. Allra helst inte som man tar upp en hel plats. Nej, Extra. då gör man det, så gör man väl det på ett snyggt sätt då i sådana fall. Och inte liksom barrikerar, eller vad säger man? Barrikaderar. Ja, runt sig själv liksom. Vad den ena tysken gjorde nu när Carola gick förbi där och sa vad hon tyckte. Då flyttade han bilen så att det inte var 4 meter mellan hans bil och den på ena sidan och 5 meter mellan hans bil och den på andra sidan. Så han ställde den lite mer på mitten, så blev det typ 3,5 meter på varje sida istället. Så att ingen kan köra in där och ta en plats emellan 2 bilar då. Det skulle man ha gjort kanske. Man kanske bara skulle backat över hans stolar och bord och alltihopa där. Nej, skämt åsido. Men man får tänka sig för lite grann tycker jag när man kommer till parkeringsplatser som en sådan här. Som är jättefint och jättemysigt med vattnet här ute. Och här är parkbänkar och grillplats och lite av varje, blommor i krukor. Och, ja, men det är ju jättefint. Så lite synd när bilarna bara breder ut sig. Nu är det lunch på gången. Då blir det en av mina favoriter faktiskt. En Heineken. Väldigt god öl. Ljus, god öl. Jag tycker den är fantastisk. 5% är den på. Perfekt. Och speciellt i dagens lunch som är varm macka med ost och salami. Den här sidan, den är målad och ser ganska fin ut faktiskt. På andra sidan så var det rejält rostigt, där man inte gjort någonting. Kan det vara så att det ska se trevligt ut emot våran sida där borta kanske? Ja, vad ska man säga? Vilken vacker natur det var här. Lite förvånad faktiskt. Väldigt, väldigt trevligt och fint område. Det finns faktiskt även en liten järnvägslinje här vid Galtströms bruk. Och vi var ute och promenerade och vi hade turen att stöta på en kille som sköter ångloket här i Galtström. Och vi fick en liten pratstund med honom och han berättade lite kring Galtströms bruk, alltså hur man använder järnvägen och
lite om ångloket och sådär. Och vi fick möjlighet att filma inne i det här lilla lokstallet. Det var faktiskt jättefint det. Så jag tänker vi kan väl ta och lyssna på detta och titta lite på bilderna eller snarare filmerna som jag har gjort på det här Galtströms bruk. Vi kör på onsdagskvällar och vi har väl hållit på och kört 2 trafikdagar så här långt. Vi har precis fått tillstånd att de klara. Och så har vi våra nya vagnar då som är färdiga som står uppe på vid perrongen på avsidan här. Men vad åker vi då? Vi kör härifrån och ner till hamnen och sen har vi även en sträcka upp förbi lite mot kyrkan på andra sidan åt. Ett riktigt litet lokstall. Ja. Fasen vad fint det var. Byggt för det här loket. Men är detta ett gammalt lok eller är det ett nybyggt lok? Gammalt. Det är gammalt. Jag renoverade det här när jag var 17 med ett par av kompisarna mina här. Ja. Sen har vi hållit i skick då. Men hur gammalt är loket om man säger? 1887 är det byggt. 1887. Och det är något man använder i järnverket här alltså? Ja, du körde material, råvaror hit och så körde du material då, som stångjärn och tackjärn och sånt härifrån. Okej. Och så körde man även, man hade en såg över änden på banan. Och så hade man brädgård nere i hamn, så man skeppade ut mycket virke här. Ja. Man hade ju en flottled då i ån här uppifrån som man tog ner, så hade man ett stort vattendrivet sågverk. Så att... Värmer du upp pannan nu eller vad? Ja, precis på elda. Ja. Ska vi köra här vid 6-tiden ikväll så att jag var först på planen, det är den som är först på elda på. Jag såg när jag var nere i hamnen och så filmade jag lite på muren där nere. Då såg det ut som att man har använt slagg från bruket här uppe. Det är samma här. Det är samma huset här också. Så att det här är fantastiskt för att på sommaren när det är väldigt varmt ute då håller det liksom temperaturen lite så här. Men det märkliga är att det kan behålla temperaturen jättelänge. För det är som att solens strålar går in i glaset men det går aldrig ut. Så att stenen blir väldigt varm. Så det är faktiskt riktigt bra. Häftigt. När skulle du tuffa ut med detta sa du? Vi rullar igång vid 6-tiden. Ja, okej. Jag blir fan skiträdd, fattar du? Så står det där som ett spöke bakom mig. Men det är du som är lite uppmärksam. Ja, men hur fan ska man kunna vara det? Det står alldeles bakom mig. Jävlar vad rädd jag blir. Ja, men vet ni vad? Det var så fint det loket. Så vi sa det, vi måste testa att åka med. Det är eftermiddag 6:00. Så att jag tänker vi hoppar på tåget och så åker vi lite ånglok helt enkelt. Herregud. Kul nu för att husbilen står ju alldeles här nere på parkeringen här och han stannade här 10 minuter så nu gick vi ner och hämtade duschgrejerna så nu kan vi, för duschen och det ligger där uppe där tåget går ifrån så det var bra. Ja, proveldning. Renoverar ni pannan själv eller? Ja. Nita och allting? Nita och... Alla tar.
Jättefin badplats tycker jag faktiskt. Men det är något som gör att det är inte lockande i alla fall. Det är inte tillräckligt varmt helt enkelt. Men det är en fin badplats här, det måste jag säga. En liten check stig ner hit också uppifrån vägen. Ska vi se vad Carro tar vägen nu. Ska du bajsa eller? Jaså? Vad häftigt, det måste vi kolla när vi kommer bort. Där någonstans var det en segelbåt nu. Men jag tror inte att den är på väg in hit faktiskt. Jag har sett kanske 7-8 båtar i alla fall längs kusten seglandes ner och någon norrut. Det är väl du också, älskling? Ja, imorgon kan vi äta lite gubbröra kanske. Ja, det har vi, ja. Vi kan äta imorgon kanske. Lite gubbröra. Vet du om att du har tiramisu också? Ja, nej, det har jag glömt av. Det ska bli gott. Men lite kebabsås Ja, på. just det. Det är en jädra fettkant på den ena kotletten där såg jag. Du får välja vilken du vill ha. Räcker det här lilla? Ja, du får med. Ja. Vill du ha vitlökssås också? Ja, det vill jag ha. Vitlökssås. Jippi! Det här var mycket fett ju. Men man behöver inte äta det. Nej, det äter jag inte. Det är Lite kan man ta. Nej, fy fan. Jo, Nej, det kan inte jag. Det dör jag uppväxen. varför det? Det är för att det är fettigt älskling. Det är gott. Nej, usch det är inte gott. Vad Nej, mö- men då ska jag vara knaprig. Det här är ju bara sladdrigt. Vad mör den var kotletten. Ja, Ja, den har jag fått till riktigt bra nu. du brukar få det. Jäklar vad mör den var. 1, 2, 3, 4, 5. Så, vi flyttar på oss en bit. Jag tänkte jag skulle... Det kom en engelsk bil och ville parkera bakom mig. Så jag får släppa fram dem så de slipper vänta på mig. Du tog grillen va? Ja, jag tog in. Duktig kille. Så, vad bra. Vi är ju på något de kallar för Galtström. Galtström. Ja, Galtström, men det stod... No på park. Ja, skitsamma. Vi är på Galtström parkering. Och något som jag reagerar över lite grann, det är nonchaliteten som har varit bland några av dem som stod här i natt. Det är ju så, det är en parkering detta. Det är ingen campingplats. Och det är ingen ställplats, det är en parkering. Och jag tror fan alla som åker husbil vet skillnaden på ställplats, camping och parkering. Och när man kommer till en parkering som denna så ligger så här vackert och med service som toalett till exempel och soptunnor och så vidare. För att även husbilar ska kunna stå på den här parkeringsplatsen. Då tycker jag det är för jävligt när man inte respekterar det. Igår så kom det en plåtis och gick och knackade på en av bilarna och undrade om det var okej att han körde och ställde sig emellan dem. För det var så, det är så stort utrymme mellan de två bilarna. Så det får gott och väl plats en plåtis. Och den här killen gjorde rätt för sig och ville inte på något sätt krångla utan gick och frågade om. Och då blev han bortkörd utav den här tysken och sa nej, här kan du inte stå. Och jag blev så förbannad så jag var riktigt nära att gå ut och fråga han vad fan han höll på med. Men man drar sig för sånt också faktiskt. Men jag tycker det är så jävla dåligt alltså. Det är en parkeringsplats där bilarna inte ska stå med 4 meters mellanrum. Nej, men de hade ju hela möblemanget emellan. Ja, och sen så hade de hela möblemanget emellan. De hade bord och stolar och inte in till bilen utan 2 meter utanför bilen man ställt det så att man verkligen markerar att här ska inte stå någon. Men likväl så kom det ju en plåtis så de gick ut och frågade. Och då började han tjafsa med dem och sa att ni kan inte stå här. Nej, jag tycker det är skitdåligt. Och jag tycker, alltså man måste ju ändå på något sätt beakta sådana här platser och försöka få dem att finnas kvar. Så att inte man fördärvar det. Och det var lite som du sa Carola, det hade nästan varit bättre
att det fanns någon som gick här och tog betalt 100 spänn eller 200 spänn per natt. Så att det sköttes på rätt sätt det här med parkeringen. För det är tydligt. Vuxna människor sköter inte det på rätt sätt. De gör precis som de vill. Inte alla. Kom ihåg det nu. Inte alla. Men det finns en hel del som gör det. Och på den här parkeringsplatsen idag så har det varit flera stycken. Och när det är en plats som tar 10 fordon. Om man ställer dem på rätt sätt. Så blir det bara 6-7 fordon som får plats. Om man ska bre ut sig med flera meter emellan. Kanske ändå mindre. Så det är jättesynd. Det är ju hur trevligt som helst här uppe på Galtströmmen. Det finns ju massa saker. Vi åkte ju järnvägen igår till exempel. Det var jättetrevligt. Och de har dusch och toaletter. Och även här nere vid parkeringen finns en toalett som man kan nyttja. Så man inte behöver gå ända upp till kafeterian som är där uppe. Så att, de har gjort det så fint där. Det är ju egentligen en hamnförening tror jag, eller en gästhamn det här. Men parkering då. Men nu åker vi vidare till Mellanfjärden. Och de har en jättefin camping är väl det? Ja, det är en camping. Det är en camping. Vi var ju där på vägen upp men vi stannade ju bara och kikade lite och så åkte vi vidare. Så nu åker vi dit ner och så stannar vi en natt där. Hoppas att vädret håller sig något sådär för det har spöregnat i natt. Det är lite tråkigt. Men vi åker vidare. Den är fin den båten där. Den smälter in så fint i miljön tycker jag. Det röda. Ja, det gröna och det röda. Ja, precis. De här tyskarna där, de har ju ställt sig på utanför parkeringsskylten för de fick inte plats. Nej. Jag är jättespänd och förväntan. Man vet ju precis hur det låter när man kör med hubben så att säga. Så att, de ljuden finns ju inbakat i huvudet på en. Så redan nu känner jag att den är lite Gummig, lite mjuk i gungningen också. Plus att den rör sig lite mer. Vilka härliga lösningar det finns på olika husbilar. Det här tycker jag är roligt. Att man är kreativ i sitt tänkande hur bilar kan vara inuti. Jag menar det är inte alla som kanske vill ha massa soffor och så vidare. Och då gör man så här.